Hej och välkommen. Det här blir min första video som jag lägger upp. Jag har lagt upp innan för flera år sedan, men då gjorde jag bara digitalt. Men så jag kommit tillbaka till traditionell målning igen. Gjort det de senaste 2 åren. Bara fokuserat på det. Och har även då hittat oljemålning. Det tycker jag är väldigt roligt. Fortfarande väldigt nybörjare på oljemålning. Jag lär mig allt eftersom. Men jag tycker att det är väldigt, väldigt roligt. Och jag tycker att det blir ett väldigt fint djup i oljemålningar. Det är en väldigt fin lyster från dem. Det här är ju då en oljemålning som jag håller på med. Jag försökte få liksom fina kontraster i målningen och försöka få liksom silvrigt hår. Även typ en tiger som också är då silvrig. Som jag kommer göra sen. Men jag blev ändå nöjd med målningen. Faktiskt. Jag tycker att det blev fin balans med färgerna. Jag har inte tagit så många färger, men tycker att det kan räcka ibland att bara ha några färger. Jag hoppas att jag fortsätter att göra videos på YouTube. Jag tycker att det verkar väldigt roligt. Jag tittar mycket på Happy D Artist och liknande till hennes sida. Jag tycker att de är väldigt roliga. Jag har inte hittat jättemånga svenska sidor som gör liknande. Jag hoppas att jag hittar fler. För att det kommer komma fler. Ni får gärna, ni som tittar, rekommendera om det är någon bra som ni tittar på. Ni får titta på videon och så skriv gärna i kommentarsfältet om ni tyckte om det eller har någonting att säga om målningen. Och så kan ni även gå in och följa mig på Instagram. På sensitive_psycho. Jag kommer ha en länk också i beskrivningen ifall ni vill gå in och kolla. Där har jag alla mina tidigare målningar och sånt som jag har gjort. Hoppas att ni gillar min video.